Plutt. Lilla Plutt, då vet man att man är omtyckt. Alltså hur gulligt är det här? Ja, han känner sig trygg. Det är så gulligt. Du är så fin, Gandalf. Så kärleksfull. Ja, du det här hos Matte. Ja. Matte är bäst, eller hur? Matte vet precis var hon ska klia. Det är så gulligt. Han bara kom så här och la sig. Nej, han är världens finaste. Alltså kolla. Alltså jag dör, så gulligt. Mitt hjärta bara smälter. Alltså gud. Det här är... Mitt hjärta smälter. Gandalf, nu är du barnsligt söt. Lilla Skrutteplutt. Mattes lilla Skrutteplutt. Ja. Han till med så mysknappar. Ja. Gud vad gulligt. Alltså jag måste ha världens bästa kanin. Alltså gud, jag dör. Det här är min sötaste. Kolla på honom. Åh, du är så fin. Du är världens finaste lilla kanin. Du är så fin. För du är min kanin. Det rimmade. Du är så fin, för du är min kanin. Gandalf, det är du ju.